Om du gillar att spela spel så kan ju en bra gamingdator vara, en bra bärbar gamingdator vara intressant. Men vilken ska man välja då? Ja, Asus tycker tydligen att du ska kunna välja olika beroende på vilken sorts spel du spelar. Därför har de släppt ROG, alltså Republic of Gaming Strix Scar Edition, och här borta har vi Republic of Gaming Strix Hero Edition. Skillnaden på dem är att den här ska vara specialbyggd för att spela FPS med. Så att du har upplysta VASD-knappar här, du har extra snabb responstid i tangentbordet och du har en 144 Hz-skärm. Spesarna för övrigt är bra för en gaming, inte extrem men riktigt bra. Core i7 och jag tror att det är GTX 1070 i de här. Går vi vidare bort till ROG Strix Hero Edition istället, så är där har du istället upplysta QVR-knappar och du har en key rollover som heter i tangentbordet och ett gäng andra små anpassningar som alltså ska göra den extra bra för att spela MOBAs med, alltså sådana saker som Dota 2 eller Dota 2 som man ska säga på svenska, och liknande spel. Så att om du bara spelar en enda sorts spel, kanske om du är en riktig e-sports inbiten e-sportare på det ena eller andra, så skulle det kunna vara en investering möjligen. Priset på de här kommer variera lite grann beroende på konfiguration. Den går till exempel att få med GTX 1060 eller 1070. Men det kommer ligga på någonstans runt 16 000 kronor. Har börjat säljas nu i Tyskland för någonstans där ungefär. Och ska komma till resten av Europa under hösten. Gissningen i Sverige är någonstans under fjärde kvartalet, det vill säga november, december ungefär.